Hej på er och välkomna till en ny video efter min lilla paus här på kanalen sen jag var i Mallorca. Och idag, dagen till ära, har vi Ofelia här. För att vi tänkte att vi ska äta mat, mukbang, kombinerat med att vi ska vara hobbypsykologer. Alltså vilken dag? Vilken dag! Så här har vi vår mat. Gud så trevligt! Så här har vi edamamebönor. Lyx. Dricka. Såser. Jag tog en Tokyo heter det. Det är så här, färskost, gurka, crabstick, avokado. Och Ofelia standard 10 fina bitar lax. Som ni ska vara. Verkligen. Den enda sushi. Och ni har ju fått ställa frågor. Eller så här dilemman eller man ska säga. På Instagram då. Men alltså, nu har vi press på oss. Att vi ska lösa folks issues in life. Men det blir nog jättebra. Det tror jag. Gud, jag måste nästan äta en bit. Jag är så hungrig. Vi kan börja med något lätt i och för sig. Ja. Nu när vi börjar äta här. Hur kommer man på vad man vill göra med sitt liv? Jobb, utbildning. Då tänkte jag på dig. Mm. För jag har ju alltid liksom haft min, alltså såhär, jag har ju vetat sedan jag var 13 liksom att det här är det jag ska göra. Mm. Liksom. Men du har ju haft lite svårare med det. Ja, alltså jag tror typ att det är få som bara vet vad man vill göra. För jag typ, nu ska jag bli ämneslärare på gymnasienivå. Ja, hon flyttar verkligen om en vecka. Mm. En mindre än en vecka. Det är min största sorg i livet. Just nu. Det är ändå, alltså, det är ändå bra att det är den största sorgen faktiskt. Eller är det? Jag vet faktiskt inte. Men, alltså jag vet typ inte för att för mig var det ju bara att jag tyckte att, för jag ska ha filosofi som första ämne. Och jag tyckte att det var så kul på gymnasiet och sen så pluggade jag en kurs filosofi. Och sen så tänkte jag att men det här kan jag nog fortsätta med. Mm. Ja. Men så jag typ inte, bara testa. Jag tror typ, alltså man kan nog aldrig vara helt säker. Mm. Man måste ju prova innan man vet liksom. Mm. Och du tog ju ett sabbatsår efter gymnasiet. Det var ju ganska klokt. För då hann du liksom prova på det med filosofikursen liksom. Landa lite. Mm. Det är ju inte hela världen. Precis. Om man börjar med någonting och känner bara nej, det här var inte för mig. Nej, men då har man i alla fall provat. Ja. Då ångrar man i alla fall inte det på det viset. Att man inte provade. Precis. Men liksom. Också typ bara inte ta sig själv på så stort allvar hela tiden. Mm. Nej men verkligen. För jag känner liksom att så här, jag tror att det är detta jag vill göra nu. Så jag flyttar upp och testar och så här. Och är det inte det så är det inte det. Nej. Men det är inte hela världen. Nej, alltså jag kan verkligen alltid flytta hem. Precis. Eller plugga någonting annat. Eller alltså vad som helst. Men jag tror att detta kommer passa. Mm, det tror jag med. Ja, hoppas det. Du är duktig i skolan och sånt. Alltså verkligen, jag vill aldrig lämna skolmiljön bara. Det är därför jag pluggar till lärare. Det är din identitet. Ja, alltså verkligen. Det enda jag är bra på. Nej, men jag tänkte bara. Det är bara att köra. Och med jobb, för det stod jobb slash utbildning. Mm. Det är bara att prova någonting. Mm. Och passar inte, nej men då provar man något nytt. Jo. Det är inte hela världen. Liksom. Dejta en kille som jag ej är jättekär i, men han dör för mig. Hur går jag vidare med det? Mm. Ja, alltså gillar du honom så inte, så gillar du honom inte. Alltså det är mer kan du inte göra, du kan ju inte pressa fram känslor. Liksom. Och man kan ju inte heller fortsätta träffa honom typ för att tycka synd om honom, att det är synd om honom. Jag menar, det blir typ mer synd om honom. Det blir precis, det blir ju värre då om man fortsätter träffa honom när man vet att man inte känner samma. Mm. För då är det ändå lite så här lead him on och det är ju inte rätt liksom. Nej. Sen är det väl jobbigt att inse kanske och säga det. Mm. Men ja, jag vet inte, för på ett sätt så kan ju känslor alltid utvecklas och känner du att det går åt det hållet så kan man ju typ ge det ett tag till. Mm. Men samtidigt så kanske hon säger ju liksom att jag är inte jättekär i honom. Nej, men då kanske det inte är rätt. Bara, nej. Då kanske man mer är bara tillsammans för att det är tryggt typ. Och det är inte så schysst. Nej. Det är också bara. Nej, det verkar inte ens som att de är tillsammans. Utan så att han dejtar. Ja, men då är det ingen. Då, hon har ju inga så här obligations till honom heller. Nej. Träffa någon annan. Ja. Typ så. Jag börjar få känslor för min kompis killes bror. Hur vågar man? Vill inte fucka för dem? Vänta, min kompis killes bror. Ja men typ Isaks bror. Tänk om jag var kär i Isaks bror om man hade en bror. Det har väl bara varit jättenäst. Alltså det är väl ganska kul ändå. Mm. Sen visst, det kan ju bli lite knivigt om det är så här att det blir bråk och grejer och det är liksom
alltså brorsan där till sin kompis kille. Gud vad det var komplicerat. Ja, jag tyckte också. Men alltså jag hade då... Ja, eller va? Det hade väl bara varit jättekul. Ja, för 17. Men vill inte fucka för dem. Nej, det förstår jag väl kanske. Men det tror jag inte, eller? Eller det, hur mycket umgås man liksom så? Nej, precis. Alltså hon behöver inte umgås med killen. Eller killens bror om de... Om det blir infekterat liksom. Nej, men jag ska prata med din kompis kille och de två. Kompisen och kompisens kille och brorsan. Mm. Och berättade jag liksom att ja, jag gillar den här grabben. Mm. Mm. Helt enkelt. Jag menar, det är ju värre. Det här är ju en mindre sak än typ att man träffar sin bästa väns ex. Mm. Det är ju liksom, det är ju illa. Mm. Liksom, det här är liksom så här. Mm. Det är ju inte ens någonting, det är ju bara testa liksom. Nej, det är kul. Det är kul. Go for it. Vi hejar på dig. Vi hejar på dig. Jag får svälja den igen. Den bara, jag suger den igen. Min sambo följer tjejer med lättklädda bilder på Instagram och gillar deras bilder. Abort. Abort. Alltså man förtjänar ens att han ska behöva följa andra tjejer på det viset. Med sån typ av content. Ja, alltså det är en grej ifall det är så här. Kompisar som har såna bilder, alltså då är det en annan grej, men så här såna konton som bara är som såna bilder. Ja, det är ju konstigt. Mm. Jag också så aktivt gilla bilden också. Nej. Det är fett weird. Men undrar om man typ tror att hon inte vet. Ja, men prata med din sambo. Mm. Man behöver prata. Ja, och så här kan ni respektera han inte det, då är han ingenting för dig. Nej. Liksom att det är en sån alltså stor grej att han inte kan avfölja de här tjejerna. Ja, alltså då är det då, så här, ja. Om man väljer om det ska vara dealbreaker för honom, då är det liksom så här, girl, that ain't it. Nej. Nej, men gud. Jag är glad att min kille inte har så mycket aktiv pension. Isak följer typ av så här, om man kollar på hans utforska så är det bara så här fotboll och typ så här hur världskartan hade sett ut om de här länderna vann kriget. Alltså det är så himla green flag. Det är verkligen det. Mm. Nej, vi säger prata med honom. Förstår han inte, då han skit. Kastar han. Då kastar vi. Yeah. Slam dunk. Hur ska jag göra för att klara av att vara själv? Min sambo är hemma cirka 1-2 dagar i veckan på grund av jobb. Mm, det här kan jag relatera till. Fast han är ju hemma mer än det. Men typ tidigare tjänst han har haft så var han iväg typ 4 dagar i rad. Och sen var han ledig typ en vecka och sen var han iväg 4 dagar. Och det var jobbigt i början. Men sen tyckte jag typ att det blev skönt. Mm. Faktiskt. Mm. För då blir det att jag har tid att göra mitt. Mm. Jag har tid att jobba när han jobbar. Och sen kan jag vara lite ledig när han är hemma. Jag har tid att träffa dem jag vill träffa. Alltså göra det jag vill göra liksom. Mm. Jag tycker det är väldigt skönt. Sen alltså såhär. Att han verkligen bara är hemma 1-2 dagar i veckan. Det fattar jag är jobbigt. En dag är verkligen ingenting. Mm. Och så är man säkert trött typ efter att ha jobbat. Precis. Men jag tycker ändå att man. Man får försöka att livet inte stannar upp. Bara för att han inte är hemma. Mm. Och sen hoppas jag väl inte att det här kommer vara långvarigt kanske. Nej. Då blir det ju kanske jobbigare. Mm. Men så här, har man barn och grejer och så här, då kanske inte det är hållbart att ha ett sånt jobb. Sen kanske det inte är lätt att hitta något annat heller. Nej. Men alltså är det typ ett år så kan man ju ändå hålla ut. Ja. Men hitta på saker att göra, skaffa nya hobbies. Precis. Göra saker som man själv vill göra. Du kanske älskar att typ sticka. Ja, börja sticka. Börja lära dig ett nytt språk. Eller en människa. Ja. Jag känner att jag är inte manad för det här. Ta en självhjälpskurs. Läs en bok. Mm. Nej, men såklart det inte är kul. Liksom. Mm. Men det, du överlever det. Mm. Sen kanske man får prata om det. Mm. Att det skulle alltid vara så är det kanske inte så
bra för relationen. Nej, för han vill ju säkert träffa sina kompisar också. Mm. Och, ja, nej, nu tappar jag. Han är ledig och... Mm. Gillar inte min killes bästa vän. Den är ju lite jobbig. Men samtidigt ändå inte jättejobbig. För så här. Det är, men typ om jag säger Carl, det är Carls kompisar. Mm. Jag har inte valt dem, han har valt dem. Mm. Sen är det så att är de inte en, på riktigt en shitty person, mm, så har inte jag någonting att säga till dem. Alltså, man vibar ju inte med alla, mm, och det är okej. Okay. Mm. Sen så beror det kanske lite på hur mycket de umgås också. Ja. För här står det ändå, min killes bästa vän. Mm. Nej, men man måste inte gilla alla. Och man behöver ju inte hänga med dem. Nej, när alltså, de hänger. De träffas väl för att de träffas. Oh. Man måste ju inte vara med dem då. Nej. Liksom. Ni har väl andra kompisar som kanske är mer gemensamma. Ja. Så får väl de umgås för sig själva. Ja, alltså har inte personen gjort något på riktigt dåligt så kan man liksom inte säga så mycket om det liksom. Det är ändå hans bästa vän. Mm. Men man behöver inte gilla alla. Nej. Men man behöver inte vara otrevlig. Varför man inte vibar. Nej, men precis. Men däremot har han gjort någonting som på riktigt är oskönt. Mm. Då måste man ju prata med sin kille om det. Ja, men verkligen. Ifall han är såhär oskön och tjejer eller vad 17 kan vara. Ja. Jag blir mig lite nyfiken på vad. Man undrar vad han har gjort. Man bara, vad har han gjort? Ja, verkligen såhär. Spill the tea. Jag har börjat träffa en kille. Men får sån ångest över det samtidigt som att det känns så bra. Han säger att han gillar mig mycket. Vi är exklusiva och han är snäll. Men jag vet inte om jag vågar. Så här är ändå att allting är bra. Mm. Det verkar vara en bra kille. Mm. Men hon vet inte om hon vågar. Men undrar om hon har typ så här blivit sårad innan, ja, eller... Ja, så kan det vara. Och, men jag tror att det är, inte det är lite the beauty of love, att det är, mm, lite läskigt. Och att, jo, man bara slänger sig ut. Jo. Att det är ju en del av det. Att man måste lägga ifrån sig sina, ja, rädslor och bara prova. Ja, det är väl och verkligen det. Bara våga släppa kontrollen för att, mm, det är ingenting man kan styra liksom. Nej, man kan aldrig styra en annan person. Och det är väl det som är lite fascinerande med det också. Men också läskigt liksom. Mm. Men det är verkligen typ som så här med utbildning och jobb och allting. Bara så här, men du måste ju våga testa för att annars så, mm, går du miste om så mycket chanser. Mm. Ska du bara sitta och uggla hemma typ eller, mm, på jobbet eller vad som helst. Mm. Men om allting är så bra som hon skriver, då tycker jag verkligen att du ska... Mm. Nu bara köra på. Köra. Och så här... Alltså det låter ju så. Men det värsta som kan hända är att det inte blir någonting. Precis. Det... Och det är ju jättetråkigt ett tag. Men sen så kommer man över det. Ja. Nej, det är ju liksom inte riktigt värre än så. Och jag menar, man kommer väl säkert ångra mer att man inte provade. Mm. Det att det var en bra grabb, men att man gick miste om det. Mm. Så vi säger, kör mannen. Kör mannen. Har du utvecklat känslor för min kollega? Problemet är att han är 8 år äldre än mig. Alltså själva åldern, mm, den kan vi först bena ut. Att det inte, behöver inte vara ett problem. Jag, mm, menar, Carl är 6 år äldre än mig. Mm. Ifall man båda är på samma stadie i livet. Jag var ändå i arbete. Alltså jag jobbade ju när jag träffade Carl. Men, en kollega. Jag tänker ju att skit inte där du äter. Bra råd. Mm. Nej, jag känner bara it's meant for disaster. För att det kan röra till det så mycket på arbetsplatsen. Mm. Och är det verkligen värt det? Känner jag. Och så är det väl typ en grej ifall man jobbar på ett ganska så här tillfälligt jobb. Alltså typ som jag, mm, nu liksom. Ja. Innan jag har utbildat mig och ska liksom... Precis. Att man vet att man ska... Därifrån sen. Precis. Då kan man ju ändå så här sluta lite när man vill. Men är det liksom så här... ett jobb där man har typ så arbetslag, man, mm, har mycket med varandra att göra, mm, då kan det bli väldigt knepigt om man har haft en relation, startat upp en relation, mm, och det blir så här att det, mm, skär sig. Nej, jag hade aldrig gått där. Jag hade, fast men sen är det också så här, tänk om det här liksom är mannen i den här tjejens liv och de jobbar på samma jobb. Men alltså, man ska ju testa. Det är inte det jag har sagt nu. Mm. Men när det är samma jobb, samma, eller? Jag vet inte. Det vet vi inte. Men om vi utgår från det. Mm. Men så alltså, man, ska man säga så här, sluta ditt jobb, byt jobb. Vad säger du, okej? Nej, men alltså för det är, alltså jag, det känns inte bra.
Men när det är samma jobb. Är det inte också en sån classic att bli kär i en kollega bara för att man umgås väldigt mycket? Ja. Nej, jag står fast vid det. Skit inte där du äter. Byt jobb så är det okej. Byt jobb så kan du träffa honom sen. Om du fortfarande inte ska. Ja, fast det känns också här att jag ska börja byta jobb. Så jättejobbigt. Ja, man har ju hört om arbetsplatser där alla har varit med alla och det verkar ju inte vara så. Nej, det är... Trevligt. Verkar ju inte ha slutat bra. Nej. Det kan bli så dåligt liksom. Mm. Om det hindrar dig från att vara professionell på ditt arbete. Mm. Det. Mm. Då är det nog en dum idé. Mm. Mm. Words, mannen. Ja. Kom på det själv. Tänk om det blir cancelled för vad vi säger. Fast nej. Men alltså vi. Snälla, vi är 20 år gamla typ. Vi vet ingenting. Då sitter vi här, vi har bara haft en kille var. Ja. Vad ska vi säga? I det här, jag tog studenten för ett år sedan. Alltså jag vet, ta inga råd. Ta inga råd från nej. Oss. Alltså, nej, jag vet inte vad mer ska säga om detta. Alltså såhär, det är svårt. Testa om du vill. Hur är det typ med kontrakt? Står det i alltså, arbetskontrakt om typ kollegor och sånt? Jag vet faktiskt inte. Men så vissa arbetsplatser har ju säkert sådana. Mm. Nej, men alltså, jag har inte skrivit på något sånt. Nej. Men alltså det är ju ändå det att man är på sitt jobb för att jobba. Mm. Man är inte där för att dejta. Nej. Riktigt. Sen är att man träffar någon där som är trevlig. Mm. Byt jobb för tusan. Ja. Det säger jag. Säg upp det. Stå stackarna utan jobb på grund av oss. Hon bara så okej. Okay. Är det okej att skolka? Har gjort detta på grund av hur jag mått i skolan. Vad tycker ni? Jag kan känna igen mig i det. Jag har ju skolkat. Det var ju under mobbningen. Och det var ju för att jag var mobbad liksom. Och att jag inte kunde vara i skolan. Nej, det är ju inte okej att skolka. Är det ju inte. Du ska ju nog försöka tänka ut vad är det som får att du mår dåligt i skolan. Vad är grundproblemet till att du skolkar? Och när man har benat ut det så kan man hitta en lösning på problemet. För att jag fick ändå bra hjälp. Det var lite olika beroende på vilken skola jag gick på. Men på en av de skolorna så var det att vi kunde ändra mitt schema. Ta bort saker som inte var nödvändiga. Mm. Eller typ att jag inte behövde äta mat med alla andra. Jag kunde ta med mig mat och äta i klassrummet. Det var en sak som gjorde att jag fick mindre ångest för att vara i skolan. Vara runt folk. Det finns ju lösningar. Men då får man... ja. Fundera ut vad är det du tycker är jobbigt. Och sen ta det med lärarna. Mm. Liksom. Ja, men för det är verkligen en sån grej. Att prata med dina lärare. För de flesta är nog väldigt förstående. Mm. Och de vill ju att man ska kunna trivas. Mm. Liksom. Så då kan de ju hitta lösningar. Mm. Sen är det alltid jobbigt att gå till lärare. Liksom. Men det är bara att göra. Det tyckte jag också var jättejobbigt i början. Men sen man vande sig med att prata med dem. Jo, den var dålig åt. Vad var det som var dåligt? Gud, jag pratar. Jag känner som jag ska spy. Killen jag skriver till tar /flera dagar på sig att svara. Han verkar trevlig och ställer frågor. Tips. Alltså så här. Det är ju väl någonting. Antingen så kan det vara the game. Mm. Du vet. Ja, ja. Eller så är han bara inte intresserad. Ja. Men förlåt. Men är inte det bara så P12? Det är så tacky. Mm. Alltså att det ska vara ett game. Mm. Alltså det är verkligen såhär, gillar man varandra så gillar man varandra. Kör bara. Mm. Alltså såhär, varför ska man låtsas vara intresserad och vara lite så. You gonna chase me. Jag tycker sånt är så tacky. Mm. Det känns bara jättetråkigt också. När man inte pratar med någon. För det är ju också det, det gör ju att den andra sofa kan tappa intressen genom att man är så, alltså, svår att nå typ. Det gör ju det bara svårare för honom då, om det är det han försöker med. Att försöka få henne mer alltså såhär, intresserad, men att det bara blir åt andra hållet istället. Nej. Då tycker jag, träffa mannen. Korten grabben. På borden. Kortet bordet. På bordet. Korten på bordet. Så. Det står att de skriver. Fråga och träffas då. Mm. Alltså det är väl en bra grej att gå bort från det här att skriva, utan faktiskt träffas om inte har gjort det. Mm. Och känna av viben då. Men vissa är ju också bara dåliga på att kommunicera på. Gud ja. Carl är dålig. Jag är så dålig på att svara folk. Men det är för jag använder liksom inte. Alltså såhär, jag använder min telefon. Men typ såhär.
Jag förstår typ inte varför jag ska skriva så mycket med folk på typ så här sociala medier som jag ändå umgås med. Ja. För då blir jag så här bara, då kan vi lika gärna se. Eller typ så här, vi med våra bloggar varje dag på Snapchat. Ja, men typ så här, ja, vi skickar verkligen bloggar på Snapchat. Eller typ så här, men ja, typ ringa varandra. Men, ja. Så här, mm. Men alltså grejen är att typ med Carl, när vi hade distans, mm. då var det ju så att jag har ju väldigt lätt att formulera mig i ord. Mm. Han har inte det. Och han har aldrig haft det. Han är väldigt så här, ok. Tummen upp. Alltså riktigt så. Pappig. Pappig. Jo. Jo. Nej men alltså han är dålig på att formulera känslor liksom så här. Mm. Och det var bara någonting att inse. Och då var liksom så här, då är det inte där vi tar det snacket. Då är det när man pratar. Ja. Liksom. Så det kan ju också vara det att han bara är skitdålig också på att formulera sig. Han kan ju inte våga skriva någonting. För att han är rädd att det ska bli fel. Ja. Nej, träffa honom om du inte har träffat honom. Känna viben. Och säg, nej men att du verkar gilla honom, om det är så. Mm. Och se vad han säger. Det är inte svårare än så. Och här har min lång. Jag började träffa en kille för ett tag sedan som jag vet att min bästa vän haft något med för. Oj, för länge sedan. Men frågade henne 100 gånger om det var okej att jag träffade honom och skrev med honom och så vidare. Och hon sa att det var helt okej. Sen efter jag träffat honom i några veckor och på riktigt börjat tycka om honom så säger hon att det är jobbigt att se oss tillsammans. Vad ska jag göra? Tycker verkligen om honom. Vad ska jag göra? vad ska jag göra med alla tjejer? Nej, vad ska... Jag kan inte ens den. När vi såg den här frågan innan. Mm. Då sa ju du att det här var lite meant for disaster. Ja. Och det är ju lite det kanske. Mm. För att det är ju ändå det att det finns så många fiskar i havet. Fiskar i havet liksom. Det finns många bra killar. Mm. Att ta någon som ens bästa vän träffat innan. Det är ju en risky grej att göra. Och det kan vara risky för ens relation till sin bästa vän. Det får man ju gå med på. Tänk om du och Carl är över slut och jag börjar träffa Carl. Nej men alltså det, alltså då hade jag manglat dig ska jag säga. Alltså. Nej men förlåt men. Nej men det är ändå så här, har man gett sig in i det så vet man vad det kommer med. Mm. Att det kan bli dåligt med ens bästa vän. Och då får man ju avgöra om det är värt det eller inte. Och på ett sätt så, som du sa innan, att det kanske är så att det här är killen i hennes liv. Mm. Och så ska man då inte få träffa honom då. Ja, det är också den. Liksom. Men jag tycker inte kompisen är oskön för att hon tycker att det är jobbigt. Nej, att ser, eller, det här, förstår det jag. Konstigt, liksom. Och sen också att ifall hon inte riktigt vågade vara ärlig. Och så sa hon, nej men det är okej för att hon visste inte vad hon skulle säga. Men sen är inte det, för då har ju hon den här tjejen gått på det. Mm. Men sen samtidigt så kanske den här tjejen inte känt så. Mm. Men hon har sagt att det är okej. Det är också svårt. Man kan inte, det är också det, ska du komma i efterhand och säga det. Mm. Att någonting jag gjort inte var okej när du sa att det var okej. Då måste man ju säga från början, nej det här är inte okej. Mm. För att den här situationen inte ska uppstå. Mm. Liksom. Jag måste spänna på papper. Gör det. Men sen tycker jag väl ändå, nej. Mm. Tänk om det här är verkligen hennes man for life. Mm. Det är inte girl code i alla fall. Det är inte girl code i alla fall. Jag vet inte. Hon har en fråga. Men vad fan ska hon säga? Nej. Även om hon bara så kommer och bara. Det beror också på hur hon har lagt upp frågan. Ja. Jag säger, jag gillar den här killen. Får jag träffa honom? Bara nej. Okej. Eller. Men uppenbarligen så måste de ju ha. Någon gnista måste ju redan ha funnits innan hon frågar. Eller du vet. Jo, för jag började träffa en kille för ett tag sedan som jag vet att min bästa vän haft honom med. Så då har hon gått in och börjat träffa honom kanske. Mm. Och visste att det här är hennes bästa väns tidigare. Och sen gått och sagt, redan när de har börjat träffats. Mm. Det är ju också lite, alltså gå bakom ryggen. Vilket är illa. Ja. Då är det ju så här att, om det är så exempelvis att den här grabben hade skrivit till henne. Och att hon då skriver till sin bästa vän innan det ens har påbörjats någonting. Jag bara, han skrev till mig och vad tycker du om detta? Mm. Alltså, ja. Ska jag eller inte? Mm. Det känns redan som att de redan påbörjat relationen innan hon har pratat med sin bästa vän. Och så beror det ju på vad de hade för relation liksom. Ja, det är väl också det. Vad det är för typ av ex. Ja, alltså är det bara en kille? Är det bara någon random kille hon har träffat? Typ gått hem en gång. Ja. Då är det ju kanske en annan grej. Men är det här liksom någon som de, alltså seriöst förhållande? Då tycker jag inte det är okej. Nej, då tycker jag inte det är okej. Faktiskt. Nej, och sen, det, ja men det är verkligen det att man kan ju inte paxa alla man har gått hem nej, med. Nej. Det funkar ju inte så här.
Utan det är ju i så fall, ja, med sådana seriösa förhållanden som man har ändå något att säga till om. Mm. Det hinner man ju inte ha så många. På samma sätt som man hinner gå hem med folk. Prata med henne. Och vara ärlig. Och se till att hon är ärlig. Men alltså så här, prata om det. Men så blir jag också så här, nej, men om din kompis nu tycker att det är jobbigt. Mm, så får du ju faktiskt överväga lite att är den här vänskapen viktigare? Eller är killen viktigare? Eller är killen viktigare? Och så får du välja. Och jag säger inte att något av det är mer rätt. Men det får man avgöra själv. Ja. Ifall det här är, som sagt, är killen i ditt liv. Så kanske det är viktigt för dig att få träffa honom. Men samtidigt så var det här ju din bästa kompis. Väl? Och det tänker jag att man värderar en sån vänskap. Ja. Man ska ju ändå värdera vänskaper över killar. Faktiskt. För att när, om ett förhållande tar slut, vem har man då? Men det är ens vänner. Och hur hanterar man dåliga vänner? Gud, har du ätit upp? Ja. Vill du ha en? Men vill inte du ha den? Ja, men jag blir mätt. Hur man hanterar dåliga vänner? Alltså, inte häng med dem. Ja. Det är väl det. Antingen, fast så här, man ska nog börja med att prata med dem. För att, ofta är det missförstånd. Mycket missförstånd. Och sen är det också det att det är inte rätt att egentligen, om det är någon som har varit nära, att bara från ingenstans sluta prata med den utan att den har fått veta vad den har gjort. Nej. För att om man pratar med den så får den en chans att förbättra sig. Men sen är det så att har man tagit samma diskussion gång på gång igen och det inte blir någon förändring, nej, men då är det så. Då kan man distansera sig. Men då har man i alla fall tagit konversationen. Liksom. Men va? För att så var det ju när jag blev mobbad av mina bästa vänner. Att bara från en dag till en annan så slutade de prata med mig. Och jag fick aldrig reda på vad jag har gjort. Förtjänade jag inte åtminstone det att få höra vad det är jag skulle ha gjort så att jag kan förbättra mig. Ja, men också så här, även om en person har betett sig illa så alltså förtjänar man en förklaring till. Ja. Gud ja. Eller att veta liksom vad man har gjort. Om det inte är väldigt uppenbart. Eller du vet så här. Prata med dem. Du kan skriva att så här, hej, när du gör så här så blir jag ledsen. Typ. Hur ser du på denna situationen? Är det någonting du tänkt på? Eller typ så här. Ofta så är det också typ att ens kompisar kanske, alltså också om man umgås mycket så börjar man ju störa sig på så små saker kanske. Ja. Men det är också bara så här, prata med varandra. För att det är så jobbigt att vara den som inte får veta. Det är typ psykisk misshandel verkligen. Att bara sluta prata med en person och inte berätta varför. Jag känner att man ska spy upp detta. Alltså det enkla svaret på typ allt det här har varit att bara prata. Allt blir så mycket enklare. Man kan inte lära sig varandras tankar. Nej, det är typ också en sån grej. Alltså här, din kompis fattar kanske inte alltid varför du är sur om du bara är sur och inte säger varför. Är sur har kort ton eller du vet så här. Jag tänker, är ni så bra vänner? Eller så? Skriv. Alltså skriv vad det är som du har på hjärtat. Eller åtminstone också såhär. Att prata. Och vissa små saker är ju inte ens problem liksom. Nej. Behöver man kanske inte prata om utan bara andas och vara lite själv. Precis. Man undrar vad han har gjort. Ja. Och jag undrar vad som har hänt. Nej, men åtminstone prata. Ge personen en möjlighet att förklara situationen. Köper du inte det och tycker inte det låter rimligt och ni inte kan komma överens om någonting. Nej, men så är det. Då får det vara så. Då... Ja, men precis. Och din kompis kanske inte ens alltså vet att de har gjort någonting. Nej. Om du inte har sett någonting. Nej. Okej, här är sista då. Alltså, jag vill ha en podd med dig. Jag vet inte, det har varit jätteroligt. Det har faktiskt varit jättekul. Du är i Uppsala, jag är här nere. Hi girl, what are you up to up there? Vad har du pratat om? Jag sa på XMPH. Alltså verkligen det enda jag säger hela tiden. Alltså vet du vad som hände idag på den här festen jag var på? På nationen. På nationen. Nej. Nationfesten. Min kompis hör aldrig av sig. Kommer endast från ett håll engagemanget. Från ett håll engagemanget ses. Rätt? Frågetecken. Nej. Nej. Det är inte rätt. It takes two to tango. Ja. Ja. Men alltså man vill aldrig vara den som bara jagar den andra. Nej. Och aldrig får någonting tillbaka. Nej. Alltså det är, man känner sig inte särskilt uppskattad då. Nej. Alltså, för det handlar ändå om att prioritera människor i sitt liv som man gillar.
prata med din kompis. Den kanske inte ens tänker på att det är så. Nej. Ge en person en möjlighet för förbättring. Men alltså till slut så tröttnar man ju, tänker jag. Ja, om man blir aldrig någon förändring då tröttnar man ju. Då får man väl kanske omkategorisera den människan. Att nej, men vi träffas när vi träffas. Mm. Det är en sån typ av relation. Vi behöver inte vara närmare än så. Vi ses när vi ses. Mm. Ja, man behöver ju verkligen inte göra slut med sina vänner bara förut. Då kan man ju höra av sig lite mindre bara. Mm. Mycket är det väl ändå så typ att folk måste göra slut med alla sina vänner typ. Mm. Vilket jag inte förstår längre. Nej, man var mer så innan. Man var nog mer så när man var yngre. Mm. Att det ska vara bara massa bästa vänner. Mm. Och inga andra runt omkring det. Men vad jag insett i vuxna roller, att det är skitbra att ha folk för olika saker. Eller hur? Man har några som är ens närmsta som man delar allt med. Och sen så har man några som man träffar för att det är kul. Man träffas då och då. Den här kompisen tränar jag med och den här blir jag bästa med. Och, alltså, det är väl jättebra, så får man ju ett större nätverk. Mm. Liksom. Ja, men eller än att man bara ska hitta folk som passar en i alla plan hela tiden. Det finns inte många sådana. Och på ett sätt så blir det också så här att man kan ju inte förvänta sig hur mycket som helst av en annan person. Nej. Hur mycket som helst. Alltså, av ens bästa kompis absolut. Mm. Men liksom av din kompis kan man ju inte förvänta sig att man hela tiden ska vara privet. Nej. Om man inte är bästa kompisar. Nu vet ju inte jag vad de har för relation. Liksom. Nej. Men då får du väl helt enkelt tänka att här, det kanske är mer av sådana som träffas när man träffas ibland. Ja. Man behöver liksom inte göra en stor grej av det ifall man inte tycker att det är. Ja, är det så, känner hon att det är någonting som är verkligen jobbigt, då får ju ta och träffa kompisen och berätta det. Mm. Liksom, och se vad det leder dem, ifall det är någonting som kan förbättras. Mm. Liksom. Ja, men för om man säger att alltså det funkar ju inte att ha 10 bästa kompisar liksom. Så man nej, man har inte tid för det. Nej, alltså, att alla ska veta allting hela tiden. Nej. Alltså det är ett heltidsjobb att uppdatera folk om sitt liv då. Ja, ja. Ja, men alltså det är verkligen så här, ja men typ som mina två andra kompisar som vi umgås med lite. Mm. Alltså ska vi planera och göra någonting, så får vi liksom skriva så här: kan du detta datumet? Mm. Typ 3 veckor framåt. Och folk är så, jag kan på eftermiddagen, men nej, men jag kan bara på förmiddagen. Man bara, och så blir det ingenting, och så får man skjuta fram, och så får man planera om. För att alla har egna liv. Det är ju verkligen det, man måste också inse när man blir äldre, att folk har saker för sig. Folk jobbar, folk studerar. Och då kommer ju kompisar lite i andra plan. Vilket är förståeligt. Mm. Liksom. Jag har blivit bra på att ha boxar för folk. Och det är väldigt hälsosamt för en. För då, om man sätter någon i en box där man inte förväntar sig någonting, då blir man inte besviken. Det är väldigt smidigt. Så jag tycker vi ska göra lite boxar. Sänk förväntningarna. Snälla. Jag måste ha en snus. Jag måste ha en snus. Alla tar det. Skulle inte vi ha en podd? Jag har verkligen funderat på det. När jag har suttit här och sörjt i en vecka över att Fela ska flytta. Så får vi ha så här, du vet, så här FaceTime-samtal, och så sitter man och umgås med sig runt folk som lyssnar. Ja. Fast det bästa med alla poddar är ju försnacket, tycker jag. Alltså. När de bara, vad är det gjort i veckan? Och så bara. Men alltså grejen är att det är det som jag är rädd för, försnacket, för att jag har ingenting att säga. Alltså vad ska jag säga? Jag har klappat mina katter denna veckan. Jag har spelat Star Stable. Men, och jag har varit i stallet. Men vadå, det är väl jättetrevligt. Jag gillar dem ändå. Vad ska jag säga? Jag har suttit på biblioteket 15 timmar denna veckan. Nej, men alltså ärligt talat, det hade varit jättekul med en podd. Kan inte folk bara typ kommentera om, hypotetiskt sett, om vi har en podd? Vad ska den heta? Och vad pratar man om? Men typ sånt här, att man såhär, dilemman, frågor, typ åsiktsmaskinen, typ vad tycker du om det här, vad tycker du om det här? Alltså, men jag är så rädd att bli cancelled. Ja, jag med. Och jag är liksom inte ens någon, men jag är så rädd att bli cancelled. Jag med. Att folk bara såhär, gud hon är så problematisk. Hörde du henne så siktar om det här? Förlåt. Förlåt för att jag finns. Nej, men det är också det som är lite läskigt med poddar. Ja, men det är så lätt, eftersom att det känns som att man är, eller också som att jag har en podd. Men det måste ju vara så att det känns som att man bara umgås med sina bästa kompisar. Och så kanske man råkar säga grejer som man inte hade sagt. Ja. Inte för att jag har massa konstiga åsikter, vill jag vara tydlig och säga. Ja. Men liksom, men som det kanske slinker ur grejer. Och så bara, men det är också det att, eftersom att typ vi
har känt varandra i typ 3 år. Att vi förstår ju vad varandra menar. Precis. Utan att det ska behövas förklaras hela tiden. Och då man har en podd. Och pratar bästa kompisar emellan. Så kan det ju bli så att jag förstår vad du menar. Men inte de som eller lyssnar. Nej, precis. Det är också det som är läskigt. Ja. Men har du men sen, nej. Eller jag har varit med i podden. Jag var med i ångestpodden. Det var mysigt. Det som jag har velat ha podd. Jag har varit suga på det. Men det är också det som jag är rädd för. Att det är commitmentet. Att varje vecka. Men samtidigt, jag gör ju allt annat varje vecka. Ja. Jag filmar ju varje vecka. Ja. Jag får fråga mina coworkers på där uppe. My power, higher power. Vad de tycker. De vill att jag ska skaffa podd. De har velat i alla år. Du pratar om splay nu, för jag tror du pratar om gud. Nej, vi ska klura på detta. Vad tycker ni? Ska vi ha en podd? Skriv kommentarerna. Nej men gud, nu blir jag jätterädd. Jag är ju typ jättepodd, det är det som är. Ja. Ja. Men tänk vad mysigt att visa varje vecka ha typ Zoom. Och så sitter vi och tjatar. Faktiskt. Det är ändå ett bra sätt att hålla igång redaktionen. Faktiskt. 7 timmar emellan. Och ha en podd. Ja. För att ha livepoddar. I Uppsala. I Uppsala. Och Carolina, där är det Viva. Vad är det? Biblioteket. Biblioteket. På Uppsala universitet. Ja. Livepod. Med Missan och Offertoffe. Kallar du det Missan? Missan. Missan. Miss. Så blev jag kallad mig för Misslis. Misslis? Ja. Va? Vad kul. Skriv när jag pratar med Fredrika. Hon bara, jag pratar med Misslis. Åh, gud. Nej men hörni, tack för att ni kollade på den här mukbangen. Det var väldigt trevligt. Hoppas ni tyckte det var kul att kolla. Så får ni ha en jättebra tills vi hörs nästa gång. Kanske i en podd.